Norwich, matchen igår mot Dallas. Hur är dina intryck så här 24 timmar senare? Nej, men det är klart att det var, tycker jag, positivt. Tanken i den fasen vi är just nu och de saker vi har tränat på och den intensitet vi har haft under en tid nu, så tycker jag definitivt att det var steg i rätt riktning. Så alltså Borges nämnde att de var hårdare eller tuffare än vad han hade förväntat sig. Hur kände du på den biten? Nej, jag tror det var jag hade nog förväntat mig det här motståndet. De är ju väldigt atletiska och tuffa. De kör ju på liksom. Och det är klart att det var inget dussellag jag mötte. Det är ett bra MLS-lag det här. De forward som spelar på topp, det är ju toppstrikers i MLS. Jag tror han, ena killen var väl han. Läs Pera. Ja, inte han. Den andra killen var väl tvåa skytteligan förra året. Spelade väl i. Så det är klart, det är inget dåligt motstånd och de var bra värdemätare för oss. Och ser man hur matchen var så tycker jag att vi var klart det bättre laget och det laget som skapar flest och bäst målchanser. Vad vet du om San Jose nu på onsdag? Är det snarlikt eller hur? Jag tror att det blir snarlikt, kanske stråtvassare. Den informationen har jag fått av. Och de var väl några som var kollat på den när de spelade när vi var på läget i LA. Nej, jag var inte kollat på. Så det blir ett bra motstånd och en bra värdemätare för att. Hur den här omdiskuterade mittbackskonkurrensen, hur ser du på den just nu? Hur nära känner du din legendariska form? Nu, jag menar, nu när du har en försäsong, då får du vara med från början, till skillnad från förra året. Nej, men det är klart att jag, som jag sa, jag menar, jag kom tillbaka relativt fort efter en allvarlig tändskada. Och det är klart att det tar ett tag tills man kommer igång igen. Liksom. Och den tiden som jag fick under hösten här och de matcherna som jag fick, så klart det bara. Det var jättepositivt för mig liksom. Sen det är klart att allt det här med timing och minuter och allting man behöver både i träning och match, det har man ju fått nu. Så det är klart man startar på en helt annan nivå nu än vad man gjorde tidigare. Få den försäsongen med grabbarna nu och de matcherna som krävs för att du ska komma upp till den nivån, så känner jag verkligen att jag är på rätt väg nu. Ja, du fick ju dessutom chansen i landslaget nu under januari-turnén. Har du fått några sådana här indikationer av hur du står i förhållande till det? Tänker lagmässigt med resten av landslaget. Är det någonting du satsar på nu närmast? Ja, men det är väl klart att Erik vet någonstans vad han har med. Det är klart jag har varit med under en längre tid. Så det är klart att han vet det. Men samtidigt så är det ingenting som jag går runt och tänker på just nu. Det som är prioritet för mig, det är AIK och komma upp till den här nivån som jag behöver vara för att leverera på bästa sätt och för att jag ska vara nöjd. Och sen får vi ta landslagsfrågan när det blir aktuellt.